I'm sure. Axel Andersson flyter iväg på andra sidan. Corny driver, fin pass tänk till Denzel Andersson. Till Luleå. Han gör något bra av det här. Ja. Nordström i full fart. Titta här. Denzel Andersson spelar bra. Rosell hjälper Boman till så kallad hets. Då blir det tomt och då spelar Denzel Andersson från Vätterbygdens sida igen. Axel Nordström. Denzel Andersson prövar igen och sätter inte. Det är ju inkastaktion från Luleå har inte sett. Det gör att Andersson kommer i full fart.